roligt. Förbannat roligt. Bara sätter sig lite löst. Skvätter in. Och det här raset, det kan vi kalla för ett misslyckande. Kan ni tänka er? Vi ska köra. Åh, om ni kunde känna den här kraften! Knicksnix. Wow. Full fart, rakt fram. Hoa, nu är det dags. I'm a racing car.